Hej allihop. Jag brukar börja med att fundera lite på branschen jag jobbar i. Försäkringar. Vi säljer en bit papper som ingen vill använda. Och Det är ju kan man ju fundera över, hur det är att jobba så. Men, men det är faktiskt ingen som vill använda våra produkter, men de köper dem ändå. Men vi håller ju på med digitalisering eller vill i alla fall hålla på med det. Nu tänkte jag prata, zooma ut en bit för att prata om vad. Vad som vad, vad det är för utmaningar vi har. Det här är i alla fall våran programförklaring ska jag säga inom företaget och det här kommer från högst uppifrån. Det här är väl inget unikt för oss att vi har gått från ansikte mot ansikte till distans över telefon och nu ska de digitala kanalerna bli. Liksom de centrala där vi utgår ifrån och de andra kanalerna ska anpassa sig lite. Det här kan ju göra lite ont, men men det är i alla fall det här vi försöker göra. Skifta fokus men så här Tänker jag på vårt problem. Vi har en kund på ena sidan. Vi har våra produkter och tjänster och processer och affärsregler och allt möjligt Legacy i system och vad det nu kan vara. Allt som finns, allt som gör att vi kan göra affärer. Så. Och vi har ju länge haft våra trevliga kontaktcenter med ohyggligt mycket kompetenta medarbetare som liksom blir som ett lager emellan allt det där och kunden. Så blir som tolkaren av det som finns där bakom, som förenklar världen åt kunden, så inte kunden behöver liksom ge sig in i allt det här. Eh. Vi har då skapat produkter och tjänster och processer och affärsregler med de förutsättningarna under ganska många år. Det säger ja, ja, men det där löser ju vårt kontaktcenter. De fixar ju lagret emellan sen, så vi behöver liksom inte lägga så mycket tid och energi på att göra det här bra. Och sen så gör vi ännu längre kodrader i ännu fler system för att liksom arbeta runt. Det här blev det fel. Ja, då fixar vi till det. Men vi har hela tiden haft ett lager mellan oss och kund eller liksom med våra processer och kund och sådär. så, där. så att det vi... Det blir som att ta, jag brukar likna det här med, det blir som att ta en huvudvärkstablett och inte gå på liksom grundproblemet. Så är här i, i mitt exempel är eh, våra kontaktcenter. Jätte, jättebra är de. Eh, kunderna förstår oss när de pratar med våra kontaktcenter. Även om de inte vill köpa våra produkter eller vårt våra, papper, eller de vill inte använda det i alla fall. Ehm, så när de ringer vårt kontaktcenter så är de ändå okej okay med det de har fått. Så. Även om vi är i orsaken till samtalet från första början genom att skicka ut någonting konstigt, någonting otydligt eller bara att vi har gjort någonting knasigt. Ehm, så här ser jag på Trygg ett enda stort skohorn. Vi kämpar med mer kraft. Vi kanske skulle haft en domkraft här istället, men vi kämpar så att vi blir blå i ansiktet för att få de här processerna och tjänsterna att och liksom funka. Det är ett ohyggligt jobb och jag, som ni ser så noterar jag så här. En del kunder förstår, ganska många blir ännu mer förvirrade. Trots att vi har lagt ganska många miljoner på trygghansa.se, och jobbar med de digitala service och försäljningstjänsterna så är det så. här, Nej, jag fattar inte det här. Och en av anledningarna till det är ju att vi har produkter och tjänster och processer där vi inte kan svara ja eller nej. Vi svarar ganska ofta att det beror på. Och det blir jätteknasigt när man är på webben och vill ha ett ja eller nej. Så här, nej men, får jag pengar om det här har hänt mig? Ja, ah, Det beror på. Det blir ett ganska dåligt kundmöte, Men, men och då, därav skohornet. Så att vi kämpar eh, med eh, livet med, som insats. Nej, men vi kämpar ganska mycket med att få till det här. Alla de här abrovinkerna. Jag eh, satt upp också på det här Interaction Analytics. Och Då var det någon som började prata om kampanjer. Och så tänkte jag så här, Hur många kampanjer har vi på ett år på trygg jag tror att säga liksom, säger hundra så, så har jag fegat. Eh, och få det där att funka på trygghansa.se, det inser ju alla att vi bara säger nej, bort, vi, bara, nej, vi får göra något enklare. Vi får göra något, vi får, vi får koka ner det och sen så kodar vi liksom eh, inte genvägar utan omvägar i systemet för att det ska se enkelt ut längst ut, trots att det är jätteknepigt längre in. Jag gjorde också en reflektion över, vi har tre olika sätt att betala våra försäkringar och fyra olika betalperioder. Det finns säkert någon här inne som jobbar på ett företag som har ännu fler betalningsalternativ. Men jag tänker på det, det är, så här, är det kundvänligt? Det kan ju vara jätteskönt för att man får valfrihet. Men hur många har Spotify? De har ett. Och de säljer ju som bara den. Jag vet inte. Jag har aldrig ringt Spotify för att prata om min faktura, för jag vet hur de betalar. Alltså jag, det är som vi står och binder is åt egen rygg här och det kämpar vi med på Trygg där vi skapar vårt eget arbete. Våra kunder vill egentligen inte var, varken ringa oss eller vara inne på Trygg De vill ju bara att det ska funka. Men när de väl är inne på Trygg så har vi tagit fram skohornet och ah, kanske fått på skon lite grann. Och sen vissa saker så här. Det här ska vi inte ens ge oss in på. Så vad menar jag då när jag säger eh, digitalisering på riktigt? Om man tar, hoppar tillbaks till första bilden och säger vad är om vi ska? Nu hoppar jag tillbaka bara för det. Om vi ska hit. Vad betyder det då i så fall för mig? För mig då är det så här. Vi måste bort med skohornet. Vi måste göra produkter 2.0. Vi måste in där det är allra svårast att göra saker. För just nu så jobbar vi där det är lite så här, ja, men längst ut på ytan. Där jobbar vi. Men om vi till exempel börjar fundera på vad kan vi svara ja och nej på? Och hur ska våra betalprocesser se ut? Ska vi ha ännu fler alternativ eller ska vi göra precis som Spotify säger, så, så vi har ett? Det är så här man betalar när man kommer till oss. Och vad skulle det i så fall innebära för digitalisering? Och då... Om man gräver allra djupast istället för att gräva i samma grop och säga acceptera de förutsättningar man har och tänker utifrån kund. Här, tänker jag. Då, då kommer jag som ansvarig för all försäljning och service på Trygga .se, på riktigt kunna skapa självservice 2.0. Jag tänkte på det när jag satt någon annanstans och lyssnade. Vi är, är ganska många som sitter längst ut mot kund som accepterar det som finns längst bak och blir så här, Men det är så här det är bara. Och, men ska man, liksom, om vi på riktigt ska skapa en, en kund som förstår vad vi håller på med och är nöjd och glad. och Om vi ska flytta oss in i AI eller chattbottar eller vad som helst. hur ska vi, Om vi har hundra kampanjer, kan man ens göra det i en chattbott? Om inte vi gör det så är det någon annan som gör det. Som kommer in, som kommer in och gör precis det här, som inte har det här legacyt utan säger så här, vi har bara ett sätt att betala. Vi har inga kampanjer, för vad jag vet så har Spotify inte haft en enda kampanj någonsin. Alltså, och då kan man fundera över vad blir då Självservice 2.0? Det här tror jag är kärnan. Jag vet väldigt många jag har träffat väldigt många företag som jobbar jättehårt längst ut och det gör vi också. Men hur kommer man hela vägen fram och vad gör de som kommer in från sidan? De som inte har det här bagaget, ryggsäcken. Ja, de har ju inte 2.0 efter Kina, utan de har ju processer och tjänster och tänker så här, men det är ju så här det ska funka. Med en gång. Eh, och krånglar inte till det. Eh. Så det är väl det där som jag tänker Det är liksom kärnan för digitalisering om man ska lyckas som ett gammalt stort bolag. Liksom, som har allt det där, nu har vi inte 10 miljoner samtal som Telia har, men vi har bra många miljoner samtal från kunder som egentligen inte alls vill ringa oss. Vi har bra många miljoner besök på trygghansa.se också som egentligen inte vill vara där. De vill helst påta i trädgården eller köra bilen som de har försäkrat hos oss. Vi gör något annat helt enkelt. Men med det tänkte jag. Där gräver jag helst. I affärsprocesserna. Alltid bakomliggande. Jag, det hade varit lätt för mig att göra någonting så här. Det här är våra aktiviteter. Det här. Vi jobbar som bara den på alla fronter och alltid vi har hört mot från alla andra. Chattbottar till exempel gjorde vi en profokons häromdagen. Men det blir inte roligare om man inte gör hemläxan och det tror jag att vi behöver göra och många andra behöver göra också. Ja.